Way up high, way down low, I'll go wherever you will go. Maybe I'll find out a way to make it back someday, to watch you, to guide you through the darkest of your days. If a great wave shall fall and fall upon us all, well, I hope there's someone out there who can bring me
Jag tycker faktiskt att Erik och Henke är värd en extra applåd för en skola. Tack så mycket för oss. I love you! I love you now! Nu är det några som sitter kvar och det är väl hela 8A och halv 8B. Är jag helt utsiktad och jag tror inte det. Och de andra ska gå tillbaka till sin lektioner.